Visst är det några minuter kvar så jag bara kan få ställa en fråga till Åke Edvinsson. Visst är det okej, va? Jag tänkte bara höra med Åke om han har fått bokföringen från stiftelsen Sike och Han. Har du fått den? Förlåt, vad sa du? Har du fått bokföringen för stiftelsen Sike och Han? Nej, jag har inte fått någon meddelande om det. Är det klart? Ja, för länge sedan. För jag har Janne Pålsson skulle ha lämnat den på kommunkontoret till... Ja, jag har inte fått något meddelande om att det ska vara klart. Eller att det är inlämnat eller någonting. Oj, det är länge sedan jag gjorde det klart. Oj då, ja. Ja, men då måste vi ta... När, har ni några årsmöte då? Det har vi redan haft. Ni har redan haft det? Ja, det är ju bara så här... Ja. Men vi hade då måste jag blivit någon miss här. Ja, för det, den var ju lämnad till, vad heter hon, Ingrid som var vikarie för... Det var ju inlämnat här i februari. Jaha. Så jag trodde ja. Du hade... Ja. Men det enda vi har gjort det är ju museet. Man har fått meddelande om att det var klart. Så att... Ja, just det. Men då måste vi ta tag i det där. Ja, Per vet ju också att vi har haft årsmöte och att jag hade ju dragit ut alla papper och allting så att han har ju då sett det åtminstone. Men vi hade ingen revisionsberättelse. Nej, det förstår jag. Vi har som inte... Jag verifikaten och allting måste du ju ha så att men de är då inlämnade. Janne Pålsson skulle ha gjort det. Ja. Vem var det som hade fått det, sa du? Var det Ingrid Larsson eller? Ja, jag tror det. Jag tror det är dit Janne hade lämnat det. Eller han hade då tagit med det till kommunkontoret i varje fall. Ja, just det. Ja, bara som alltså, ni vet så streamar er diskussion ut på YouTube just nu. Bara så att ni vet om det. Alltså, är du rent ute på YouTube? Ja, men då tar vi och avslutar den här diskussionen. Ja, jag tar kontakt med dem. Tack Ola för att du sa till.
Om du har startat mötet så hörs du inte, Robert. Då ska vi se, hörs jag numera? Ja. Ja. Då ska vi se, då gör vi ett nytt försök. Välkomna till dagens fullmäktigesammanträde. Jag förklarar sammanträdet för öppnat. Då är vi inne på punkt 2 på dagordningen. Presentation av förhållningsregler för distansmötet. Jag lämnar ordet till vår sekreterare Clarence. Så mycket ordförande. Om jag hörs dåligt får ni börja vinka med handuppräckningsfunktionen eller liknande. Annars så kör jag på. Se till att ha webbkameran påslagen under hela mötet och rikta den mot er under beslutspunkten. Det här gäller då tjänstgörande ledamöter. Icke tjänstgörande ersättare eller liknande behöver inte ha sin webbkamera påslagen under sammanträdet. Se till att ha mikrofonen avslagen under mötet om ni inte har fått ordet. Det är ni själva som ansvarar för att slå på respektive av er mikrofon i samband med att man har begärt ordet och fått det. För att få ordet kommer en särskild handuppräckningsfunktion användas. Och det är den ni hittar under participants-knappen. I chattfunktionen så använder ni för att anmäla sen ankomst, tidigt utträde, ordningsfrågor, begäran om repliker, begäran om genmälan och önskan om reservationer. Yrkanden, reservationer och särskilda yttranden ska dock inte skrivas ut i sin helhet i chatten. Dessa anmäls muntligt under sammanträdet när man väl har fått ordet och skickas därefter med mail till aktuell sekreterare, vilket idag är jag. Akklamation, det sker ju med hjälp av röstningsknapparna som ni hittar med hjälp av participantsknappen. Och vid en vanlig akklamation så svarar man ja, ifall du håller med det förslag som har presenterats. Och om du inte håller med så trycker du därmed inte nej. Så den undviker vi helt enkelt. Med en formell votering kommer det hanteras precis som vid fysiska möten. Alltså att varje beslutande ledamot utifrån närvarolistan kommer muntligen få säga ja eller nej. Ordföranden kommer kunna använda omvänd akklamation ifall ett ärende enbart har ett förslag till beslut. Då kommer ordföranden exempelvis fråga någon emot att vi beslutar i enlighet med förslag X. Ifall den håller med förslaget så svarar han inte något. Om man däremot är emot förslaget så trycker en på ja-knappen som vi berättade tidigare om. Då behandlas ärendet därefter med vanlig akklamation. Ledamöter som eftersträvar att nyttja chatten för ordningsfrågor ska eftersträva att nyttja chatten för ordningsfrågor, replik och genmäle, reservationsönskan, helst enbart. Ja, precis. Ursäkta. Voteringsönskan och dylikt kan man få använda med att bryta in med egen mic. Ifall man bryter in med egen mic i andra tillfällen utan man har fått ordet så kan det bli så att vi stänger av den som är tills dess att man kommer igång med den vanliga talordningen. Var tydlig när du har pratat klart. Till exempel tack för ordet, då var jag klar. Och önskas reservationer så ska de här skickas in personligen från varje ledamot som önskar reservera sitt ärende. Det räcker alltså inte med att en person gör det för hela gruppen. Och det här måste göras innan mötets utgång.
Var noga då också att ange vilket ärende reservationen avser. Om någon lämnar mötet eller deras bild slocknar så att de inte syns, kommer vi i omröstningar invänta att de är tillbaka. Om man försvinner ifrån mötet under en längre period tas en ersättare in istället. Om man kastas ut ur mötet eller på annat sätt inte kan få tekniken att fungera, börja med att lämna mötet ordentligt och därefter klicka på möteslänken igen. Om det här inte fungerar ska ni kontakta Kim eller Dante som idag är vår tekniska support. Jag kommer lägga till deras kontaktuppgifter i chatten och se till då att spara de här kontaktuppgifterna så att ni ifall ni lämnar mötet fortfarande kan komma åt dem. De kommer i chatten nu. Arvoden och ersättningar hanteras genom utskickade tjänstgöringsblanketter. Före dessa ta slut, kontakta då kansliet. Några frågor. Verkar som att det här är glasklart för alla ledamöter. Går vi vidare till punkten 3, upprop. Clarence. Ja, tack så mycket. Patrik Nilsson. Ja. Helena Lindahl. Ja. Gun Iversson. Ja. Lars Engdén. Ja. Per Bosom Johansson. Ja. Mona Andersson. Ja. Per Olofsson. Och meddelat att det, han ej deltar idag. Och jag har inte fått in något annat namn för ersättare. Olof Nilsson. Ja. Ingrid Sundbom. Ja. Lars Gunnar Andersson. Ja. Kenneth Isaksson. Är Kenneth Isaksson med? Ja. Tack så mycket. Lars-Erik Nygren. Ja. Paolo Rukkujärvi. Ja. Sara-Mia Liljeholm. Ja. Marie Wiberg. Ja. Tackar. Lennart Ekman. Ja. Tackar. Hans Lindgren. Ja. Elisabeth Tengdén. Ja. Ersättare för Lars Bäckström. Jimmy Nyman. Ja. Desiree Coulton. Ja. Eva Jonasson. Ja. Carl-Johan Pettersson. Ja. Bo Lundqvist. Ja. Ove Lindström. Ja. Ersättare för Josefin Elvinsson. Gunilla Björn. Ja. Karlsson Sami. Ja. Åsa Andersson. Är Åsa Andersson med? Ser henne. Vi hör inget ljud från dig Åsa. Vi ser att du är närvarande och vi tar inget ljud. Jag hör. Hur gör vi då? Åsa, kan du få igång din mikrofon? Hon verkar som hon säger att hon ska försöka. Vi går vidare idag i, bland ledamöterna. Då hade vi Myrlack Isaksson. Myrlack Isaksson med? Ja. Ja, tack så mycket. Jag ersätter för Daniel Ågren. Erland Robertsson. Ja. Ja. Melker Gustafsson. Ingen Melker Gustafsson. Då kommer jag gå igenom resterande ersättare lite snabbt. Och ifall ni är närvarande och är ett av namnen som jag läser upp så hojta till. Senait Gebreski.
Daniel Boström. Carl-Fredrik Holmberg. Lars Pettersson. Mikael Ram. Martin Lundgren. Eva-Marie Westerlund. Håkan Eriksson. Agneta Pettersson. Kurt Ek. Ingebrett Berglund. Peder Forsberg. Gunnar Parment. Lars Andersson. Och då kommer vi tillbaka till Åsa Andersson. Har ni fått igång micken? Jag tror att du får pröva gå ut ur mötet igen och komma tillbaka. Så ser vi om du kommer in här. Ropar du upp mig också? Nej. Mitt namn. Ja. Och slutligen, i väntan på att Åsa kommer tillbaka, så tar vi Robert Lindgren. Ja. Med det är vi då 28 närvarande ledamöter för tillfället. Val av justerare. Ja, ordförande. Eva Jonasson, Socialdemokraterna. Ja, jag funderar om Paavo skulle vilja justera protokollet. Och eventuellt Marie Wiberg. Paavo Rokkojärvi och Marie Wiberg är föreslagna som justerare. Går det bra? Ja. Ja. Tack. Ni har hört förslaget till justerare. Någon emot att dessa väljs till justerare för mötet? Det finns att vi väljer Paavo Rokkojärvi, Vänsterpartiet, och Marie Wiberg, Centerpartiet, till justerare. Tid och plats för justering. Eva Jonasson. Ja, 15 mars. Kommunkontoret. Ledningscentralen. Klockan 10. Det blir en väldigt dum tid för mig. Då måste jag ta ledigt 8 timmar från arbetet för att närvara. Vilken tid passar för Paavo? Ja, finns det en möjlighet efter 17 vore ju riktigt optimalt i så fall. För då behöver jag inte ta ledigt. Det är billigare för kommunen också. Vad jag kan förstå så hade inte klären så mycket tider att gå på. Nej, men då får det bli som det blir då. Vi godkänner vad som är. Clarence efter 17. Vad sa du? Den 15 mars klockan 17.00. Som är föreslagen tid för justering. Ja. Någon emot att vi justerar protokollet den 15 mars 17.00 i ledningscentralen på kommunkontoret? Finner att det är så vi gör. Avsägelse av förtroendeuppdrag som revisor. Kommunfullmäktige presidiets förslag till beslut. Kommunfullmäktige beslutar att godkänna avsägelsen från och med
2021-03-16. Det är alltså Charlotte Bygdemo Toitsaridis som meddelar att hon vill lämna uppdraget som kommunrevisor. Ni har hört fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Är det någon emot att besluta enligt med fullmäktigepresidiets förslag till beslut? Ordningsfråga. Jag ser Åsa är tillbaka i rutan, men är hon hörbar? Åsa Andersson, Socialdemokraterna. Hör, kan du försöka prata? Ska vi se om du är närvarande? Astronaut. De var längst ner i min lista. Nej, hon verkar inte ha fått igång mikrofonen ännu. Nej, du hörs inte. Vi går vidare i dagordningen. Punkt 8. Avsägelse av förtroendeuppdrag som representant i styrelsen för Robertsfors Bruksmuseum. Och det är Thomas Larsson som har avsagt sig sitt uppdrag. Kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut. Kommunfullmäktige beslutar att godkänna avsägelsen från och med 2021-03-16. Ordet är fritt. Någon emot att vi beslutar enligt med kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut? Vi beslutar enligt med kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut. Punkt 9, interpellation. Mig vetligen har inte kommit in någon interpellation och det skakas på huvudet här. Då går vi vidare till punkt 10, fråga. Det har inte inkommit några frågor heller. Då lämnar vi den punkten och går in på punkt 11. Redovisning om läget kring bolagisering. Och vem är det som ska hålla i den punkten? Karin Elofsson. Ja, hallå. Jag du får gärna slå igång din kamera. Jag skulle vilja dela skärm. Ja, det fungerar det också. Ser ni nu? Ja. Och jag har ju fått uppdraget från Anders som är sjukfrånvarande att ta den här informationen. Och kommunchefen informerar om nuläget och det är ju att ett aktiebolag är införskaffat med ett aktiekapital på 25 000. Styrelsen består av Patrik Nilsson, KS-ordförande och Lars Tengdén, vice ordförande. Suppleant är Anders Persson, kommunchef. Ett förslag till bolagsordning är framtagen och nästa steg är då att en bolagsstämma måste hållas för att anta den här bolagsordningen och också att besluta om att erbjuda Robo att köpa aktier. Därefter så blir det då ett ärende till fullmäktige där man får utse styrelseledamöter och besluta om ägardirektiv. Även Robos styrelse måste ha möte och beslut om att köpa aktier och utse ledamöter till styrelsen. Aktiekapitalet ska också ökas till 1,5 miljoner och då krävs det då en ny bolagsstämma med revidering av bolagsordning. Och det är nuläget vad som är gjort hittills. Sen har vi tittat på hur det ser ut idag och idag är det ju så att Robo lägger en beställning till Robertsfors kommun där leverans sker från samhällsbyggnadsfastighetsavdelningen.
Fastighet levererar ju också tjänster, både fastighetsskötsel och verksamhetsvaktmästare till Robertsfors kommun. Det är ju lagen om offentlig upphandling som hindrar att stiftelsen bemannar upp och samutnyttjar resurserna med kommunen. Sen finns det ju också kommunallagen som hindrar att kommunen tillhandahåller tjänster till stiftelsen, så att det blir en begränsning här, och det här ingår ju i den utredning som PVC gjorde. För att kommunen och stiftelsen ska samutnyttja resurserna så behövs ett gemensamt separat aktiebolag med ett kommunalt ändamål, och det bör då ägas av kommunen och stiftelsen gemensamt. Och det kan ju då fyllas med en kompetens som man anser att man är i behov av och kan samutnyttja genom tjänsteköp. Ett framtida driftsbolag, så skulle det ju då se ut så här med en principskiss. Och för att det då ska vara en fungerande sälj-köprelation, då krävs det tydlighet. Det behövs beställarkompetens från såväl Robertsfors kommun som från Robertsfors bostäder. Man måste veta vad som förväntas att levereras, och så ska det ju ske en leverans av god kvalitet. Alltså det ska finnas en leveranssäkerhet, precision och flexibilitet i det som levereras. Tittar man på rollfördelningen i nuläget så ser det ut ungefär så här, att Robertsfors kommun har ju då det här med finansiering, detaljbudget som läggs till fastighet. Och att Robo har ju samma delar där de måste i sin organisation fatta beslut. Och sen görs det ju då en beställning till samhällsbyggnads- och fastighet när det gäller hyresadministration, hyresvärdskap, felanmälan, tillsyn och skötsel, felhjälpande underhåll, planerat underhåll, lokalanpassningar och genomförande av investeringsprojekt samt verksamhetsservice till barn och utbildning och kommunkontoret. Och tittar man då på ett framtida driftsbolag, ska det då se likadant ut, så är det ju bara att byta utförare så att säga, som levererar tjänsterna. Men vissa delar måste finnas kvar i Robertsfors kommun respektive Robo. Det måste finnas en motpart som beställare. Man måste klargöra hur uppföljning ska se ut. Prissättningen av uppdrag är också en viktig fråga. Idag har vi inte riktigt kontroll på de faktiska kostnaderna för olika uppdrag. Om vi till exempel tar verksamhetsvaktmästare, där är inte timdebiteringen uppräknad sedan 2015. Och det är också otydligt vad BOU och kommunkontoret köper och i vilken omfattning. Så det här måste ju tydliggöras. Sen när driftbolaget, om de ska genomföra investeringsprojekt, så blir det ju sannolikt så att de köper in byggtjänster och ska fakturera vidare till stiftelsen respektive kommunen. Och då blir det nog ett byggföretag och kommer att omfattas som omvänd momsredovisning. Och det gäller även om driftsbolaget har egen personal som utför byggtjänster, till exempel att våra egna snickare byter ett kök i en lägenhet åt Robo eller ett personalrum i kommunens lokaler. Kommunens och stiftelsens relation behöver ju regleras genom någon form av avtal. Alltså, hur ska prissättning gå till? Hur ska beställningar gå till och så vidare? Sen måste det ju resurssättas. Alltså, det måste finnas personal och utrustning så att det kan möta de beställningar som kommun och stiftelse gör. Man behöver också hantera konsekvenserna som det får för egna organisationerna, det vill säga med personal till exempel och överföring av inventarier, utrustning och så vidare.
Troligen så ökar kostnaden till följd av att det behövs en administration som ska byggas upp i driftsbolaget och att bolaget måste använda marknadsmässiga priser. Och det blir också en del skattemässiga konsekvenser eftersom aktiebolaget omfattas av inkomstskattelagen. Så av den vinst som bolaget eventuellt gör så blir det ju skatt på den vinsten. Vid ett bildande av ett driftsbolag så kommer det ju också att handla om en verksamhetsövergång, vilket innebär att den personal som idag finns anställd av Robertsfors kommun inom samhällsbyggnads- och fastighet, de erbjuds då arbete i det nya bolaget. Om någon säger nej, jag vill inte byta arbetsgivare till driftsbolaget, så då kan det riskeras uppsägning på grund av arbetsbrist, och där blir det ju då en sedvanlig hantering med omplaceringsutredningar och så vidare. Och här måste man också ta hänsyn till att uppsägningstiden, den kan vara upp till 12 månader, upp till 12 månader om arbetstagaren har fyllt 61 år och har jobbat minst 10 år åt Robertsfors kommun. Och 6 månader, det är ju för alla anställda som har varit längre än ett år. Så det kräver ju en väldigt noggrann planering för att vi ska undvika överkostnader vid verksamhetsövergången. Och där har vi ju en tidigare erfarenhet när lokalvården lades ut på entreprenad då vi inte riktigt beaktade det här. Fordon, maskiner, utrustning, inventarier, det är ju tillgångar som kan föras över till ett företag som betalning för aktier. Och det äger ju Robertsfors kommun idag. Men här finns det bitar att kolla upp. Och jag tror att när man gör, all egendom måste föras över till företaget innan det registreras. Det är vad jag har hittat på Skatteverkets informationssidor. Men här kan det vara så att om man ombildar och gör en ny bolagsordning eller en ny emission, att det går att använda egendomen som betalning för aktier. Om vi då hoppar till perspektivet med Robo, så driftsbolaget ska ju fakturera med moms och Robo får inte dra av moms. Så enskilt ur Robos perspektiv så vore det mest ekonomiskt lönsamma att ha egenanställd personal. Och det här är schablonberäknat det här är fakturerade kostnader för 2020 när det gäller fastighetsskötsel och drifttekniker. Och där ser ni att kostnaden för personal ligger på 742 000 drygt och vi betalar nästan 190 000 i moms på det beloppet. Problemen med att ha egen personal anställd i Robo blir ju att täcka in de faktiska behoven av till exempel driftstekniker, för det är ju inga heltidstjänster som behövs i Robo. Och då måste man tänka i nya banor när det gäller kompetensen vid rekrytering och eventuell tillsättning. Man tappar också samverkansfördelarna. Idag kan ju en fastighetsskötare ansvara för ett geografiskt område och det blir mindre transporter när både kommunens och Robos fastigheter ingår i ett uppdrag inom ett geografiskt område. Det är samverkansfördelar avseende fordon, maskiner och övrig utrustning. Och då krävs det ju att Robo i så fall bygger upp en egen arsenal om de ska anställa egen personal. Om man då tänker sig att Robo skulle ha en egen organisation med egen personal, så skulle det kunna se ut ungefär så här. Och det som då skulle vara fördelen, det är ju att momsen som ska utgöra cirka 500 000, den skulle man kunna liksom spara eftersom man har personalen i egen regi. Det krävs då att ekonomitjänster köps in från privata marknaden
och VD måste utgöra någon form av fastighetsingenjör som kan ha ansvar för planering, uppföljning och projektledning av investeringar. Och investeringarna får då i sin helhet genomföras av entreprenörer. Men det här tog det också betraktas som verksamhetsövergång, vilket kräver noggrann planering både ur HR-synpunkt och tidsmässigt för att undvika överkostnader på grund av en övertalighet inom kommunen. Så sammanfattningsvis, en verksamhetsövergång måste planeras noga. Det är personalfrågor, kollektivavtal, pensioner och så vidare där HR måste göra en utredning. Vi måste beakta hur vi ska hantera till exempel inventarier, utrustning, fastigheter som nyttjas av fastighetsavdelningen idag. Det är en ganska lång process när det gäller information och samverkan. Väldigt viktigt med information till personal och fackliga representanter i tidigt skede. Så att man känner att man är delaktig i utvecklingen av det här. Annars skapas det gärna oro som inte är bra. Och sen samverkan med de fackliga med tillhörande risk- och konsekvensanalyser behöver ju göras. Sen behöver vi också klargöra vad är det som ska beställas, levereras. Det måste definieras. Och vad ska Robo respektive kommunen hantera själva och hur ser formerna för beställning och leverans ut? Sen när det gäller prissättning så där måste man ju då titta på hur kommer organisationen se ut och vilken budget ska organisationen ha för att kunna göra en adekvat prissättning. Det var kort om läget när det gäller driftsbolag och det jag vill betona är just det här att det måste vara en noggrann processplanering och att det här tar tid om det ska göras på ett bra sätt. Då var jag klar. Då är ordet fritt och Lars Tengdén, Centerpartiet, har begärt ordet. Varsågod. Ja, tack. Jag tror i och för sig Helena var före mig, men det måste vara. Vi kan väl samsas sedan då. Vad heter det? Det här finns ju ett fullmäktige beslut att det här skulle verkställas. Vad jag är intresserad av det är ju hur det radas ju upp en del frågeställningar nu. Hur långt har arbetet gått för att klara fullmäktiges beslut? För det fanns ju ett slutdatum när det här skulle vara genomfört. Kommer det beslutet att kunna verkställas eller måste fullmäktige ta ett nytt beslut om ett annat datum? Det är ju inget ovanligt i kommunsverige eller i att den här typen av åtgärder sker. Och syftet är ju då att utnyttja resurserna maximalt. Har man tagit kontakt med kommuner eller annat där det här är genomfört så att man kan få lite hjälp och lärdom där i det arbete som är för att fullmäktiges beslut ska kunna genomföras? Och jag kan stanna där så länge, tack. Jag låter Helena Lindahl, Centerpartiet, på ordet och sen får Karin svara på frågorna. Varsågod. Tack så mycket och tack Karin för bra information. Jag skulle bara vilja fråga, bara som en kunskapsfråga. Nu när det här bolagiseras och de här tjänsterna är möjliga att köpa in, hur kommer det att se ut enligt LOU då? Jag tänkte just med den privata sektorn eftersom man ska konkurrera med liknande priser som övriga marknaden så att säga. Så att, hur ser det här ut i förhållande just till LOU och de andra företagen på orten som kanske också bedriver eller andra företag runt omkring kanske? Ja, för andra får ju också lägga anbud. Men jag skulle bara vilja veta lite mer om det. Karin Elofsson, kan du svara på de här frågorna? Ja, jag vet inte riktigt. Lars fråga om
tidsperspektivet, och där är jag inte fullt på det klara med vad beslutet sa, men det var väl att ett bolag skulle vara inköpt vid ett visst datum, och det är ju verkställt av kommunchef. Sen att få driftsbolaget igång, det är ju en bra bit bort. Där är det ju inte gjort några insatser i nuläget. Jag vet att kommunchef har varit i kontakt med andra kommuner när det gäller uppstart av driftsbolag och har fått en del problematik som man har erfarit där. Och det var i inlandet någonstans. Jag minns inte vilken kommun det var. Sen har vi tagit del av förstudier och rapporter som är gjorda bland annat av Nykvarns kommun när det gäller uppstart av driftsbolag. Och en del andra studier. Och gemensamt är ju att den här planeringen är väldigt, väldigt viktig att man gör. Och att det inte skyndas på och liksom hastas igenom. För att då skapar det oro och problem. Jag vet inte, var det svar på din fråga, Lars? Nu är jag med. Ja, det, till viss del är det ju det. Nej, men en av orsakerna till att vi tog beslut om det här, det var ju förutom att vi då såg utifrån vad som har hänt i andra kommuner, det var ju det att man skulle kunna få en effektivare och ett bättre utnyttjande av de resurser vi har. Sen så ligger ju också en Länsstyrelsen i Norrbotten hade ju en genomlysning av Robos verksamhet, och det finns ju en del anmärkningar som i den genomlysningen, och de skulle man ju till mångt och mycket kunna klara av att säga att nu har vi åtgärdat det i och med att det här bolaget bildades. Men egentligen, det är ju bra att vi får reda på alla de bekymmer som man tydligen kan hitta i den här typen av arbete. Men frågan är ju då, jobbas det aktivt för att komma till rätt sida med de frågetecknena, eller ligger det bara och värmer en hylla just nu det här ärendet? Det är väl det som är intressant. Ja, jag kan inte, alltså ligger och värmer en hylla vet jag inte om jag skulle säga att det gör. Men det kanske inte har varit jätteaktivt arbete med att få det till stånd, annat än ta reda på förutsättningar och sen det här inköpet av aktiebolag. Men som sagt, jag har inte haft uppdraget att jobba med förverkligandet så att säga. Så att jag är inte rätt person att ställa den frågan till i nuläget. Men jag skulle inte vilja säga att det ligger helt på hyllan, men det har inte gått framåt så mycket. Och Helena Lindars fråga om LOU. Ja, det är ju just för att klara lagen om offentlig upphandling som förslaget är att bilda ett gemensamt ägt bolag som sköter driften. För då kan kommunen och Robo köpa tjänsterna därifrån och hålla sig inom lagens råmärken, både vad det gäller kommunallag och lagen om offentlig upphandling. Och där finns det vissa gränser där det stipuleras att kommunen måste vara den som köper merparten av tjänsterna. Och så ser det ju faktiskt ut idag, så att det bör klara sig bra. Men sen är det ju det här med prissättning och annat som måste räknas på så att det inte blir felaktigt. Olof Nilsson, Socialdemokraterna. Tack för ordet. Jo, det jag tänkte på, jag vet inte, du kanske inte är rätt person att fråga, Karin, men är avsikten från kommunen att man sköt
sköter den här bolagsbildningen helt på egen hand. Jag tänker att det är ju kanske inte någon jättevanlig kommunal verksamhet, och man har väl förmodligen begränsad erfarenhet av det inom kommunens egna organisation. Frågan jag har kopplat till det är det utlagt ut någon avrop eller upphandling på att ta in hjälp från till exempel vårt stöd som vi har via vilka vi nu har just nu, om det är Ernst & Young eller PwC eller något liknande, som kanske är vana att bolagisera helt enkelt, som ett steg i processen, tänker jag. Om det är det gjort hittills, eller avser man att göra det innanför väggarna, så att säga. Ja, själva bolagiseringen, det som krävs är ju en genomgång av den egna verksamheten idag, så att man liksom konstaterar vad är det för tjänster som tillhandahålls från fastighet och vad är det som ska föras över till bolaget. Och det tänker jag att det bör vi kunna göra själva inom organisationen. Sen är det ju köpt in den här förstudien av föregående kommunchef från PwC när det gäller det här. Så att jag tänker att det kan väl vara så att man kan behöva hjälp när man ska formulera ägardirektiv och så vidare. Avtal som reglerar förhållandet mellan ägarna och bolaget när det gäller köp och sälj. Men dit har vi inte kommit än, att det har diskuterats. Tack. Anders Persson, kommunchef. Ja, hej. Nu börjar ringa samtidigt. Gärna slå igång din kamera. Ja, jag ska göra det. Så. Syns det? Ja. Var inget telefon. Jo, jag kom in här nu och jag hör Karins dragningar på slutet. Och Olof, svar på din fråga här är att vi har löpande kontakt med PwC i den här frågan. De har hjälpt oss med bolagsordningar och andra. Så de är inkopplade. Det är PwC i, ja, de sitter söderut i alla fall. Så det är klart. Sedan de med tidsschemat här. Det var någon ettrig på telefonen här. Med tidsschemat så tror jag det var så att vi skulle hålla en bolagsstämma i oktober. Så det schemat har vi inte hållit i det hela. Och vad vi jobbar med nu, det är precis som Karin säger, att vi måste ju få någon form av ordning och se över våra egna tjänster inom fastighet. Och vi måste även se över vilka behov det finns inom Robo i dagsläget. Och där har väl jag sagt så här att innan vi har koll på läget så är det ganska så dumt att slå ihop till ett driftbolag i nuläget. Så där har vi en process, precis som Karin säger, den måste vi göra ordentligt och vi måste göra det noga. Och sen är det också frågan, vad kommer det här att kosta? Blir det billigare för kommunen eller blir det dyrare för kommunen i slutändan? Så det är väl där vi sitter just i dagsläget. Klar. Tack så mycket. Ordet är fritt. Ingen begär ordet. Då går vi vidare. Då lämnar vi punkt 11, redovisning om läge kring bolagisering. Så går vi in på punkt 12, företag, intäkt, renhållning. Här har kommunstyrelsen haft ett möte idag och kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår att kommunfullmäktige beslutar att överskottet från 2020 på 1568 000 kronor överförs som förbetald intäkt för att användas till kommande investeringar. Ordet är fritt. Det är ingen som begär ordet och då är vi redo att gå till beslut, och det finns ett förslag till beslut, det är kommunstyrelsens förslag till beslut. Någon är emot att vi beslutar enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut?
Finns att besluta enligt kommunstyrelsens förslag till beslut. Punkt 13. Förvärv av skogsfastighet. Edfastmark 7:1. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår fullmäktige att besluta förvärv av del av skogsfastighet Edfastmark 7:1 av Holmens skog. Ordet är fritt. Jag ser inte att någon begär ordet och då är vi redo att gå till beslut. Det finns ett förslag till beslut. Är någon emot att vi beslutar i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut? Finns att vi beslutar i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut. Punkt 14. Hävande av krisledningsplan. Plan för hantering av extraordinära händelser. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att häva den av kommunfullmäktige tidigare fastlagda krisledningsplan. Plan för hantering av extraordinära händelser. Diarie nummer 9017-216.109 samt dess tillhörande populärversion. Ordet fritt. Ingen ber ordet och då är vi redo att gå till beslut. Och det finns ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsens förslag till beslut. Är någon emot att vi beslutar enligt kommunstyrelsens förslag till beslut? Jag finner att vi beslutar enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut. Ej verkställa beslut enligt SoL, 16 kapitlet 6 F paragrafen. År 2020, kvartal 4. Fullmäktige presidiets förslag till beslut. Kommunfullmäktige tackar för informationen. Ordet är fritt. Ingen begär ordet och då är vi redo att gå till beslut. Och det finns ett förslag till beslut och det är kommunfullmäktige presidiets förslag till beslut. Någon är emot att besluta igen och kommunfullmäktige presidiets förslag till beslut. Finner att vi beslutar igen och kommunfullmäktige presidiets förslag till beslut. Punkt 16. Ej verkställda beslut enligt LSS, paragraf 28 F till G för år 2020, kvartal 4. Fullmäktigepresidiets förslag till beslut att kommunfullmäktige tackar för informationen. Ordet är fritt. Ingen begär ordet och då är vi redo att gå till beslut. Och det finns ett förslag till beslut. Och det är fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Någon är emot att vi beslutar enligt med kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut? Vi beslutar enligt fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Förslag till avfallsplan för Umeåregionen. Punkt 17. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att anta planen resurshushållning för ett cirkulärt samhälle att gälla från 2021-04-01. Ordet är fritt. Ingen har begärt ordet och då är vi redo att gå till beslut. Och det finns ett förslag till beslut och det är kommunstyrelsens förslag till beslut. Någon emot att besluta enligt kommunstyrelsens förslag till beslut? Jag finner att vi beslutar enligt kommunstyrelsens förslag till beslut. Vi på punkt 18. Kommunal tillstyrkan av ändringstillstånd för vindkraftsetablering i Ivarsboda Gruschen. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att tillstyrka ansökan om ändringstillstånd för vindkraftsanläggningen vid Ivarsboda Gruschen. Ordet är fritt. Kenneth Isaksson, Moderaterna, har begärt ordet. Varsågod. Tack Per. Jag yrkar på avslag på det där. Vi har en överproduktion av el här uppe i Norrland. Och den här ledningen som ska byggas till södra Sverige räknas inte bli gjort inom de närmaste 10 åren. Och vi måste ta hänsyn till medborgarna vi har i kommun.
Så att ska de bygga de här höga vindkraftverken, då bör de vara minst 1,5 kilometer från närmaste hus. Tack. Olof Nilsson, Socialdemokraterna. Tack för ordet. Jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut här. Och det är ju även produktion, ökad produktion av el i norra Sverige. Om man ska bemöta Kennets inlägg här, så finns det ett behov även regionalt också med väldigt stora industrietableringar som pågår och kommer att startas i den norra regionen. Så även om det är förvisso sant att vi har ett elöverskott nationellt sett idag och framförallt även i den här regionen som vi befinner oss i, så är behovet stort. Sen ska vi inte glömma bort att vi har ju från detta kommunfullmäktige redan givit medgivande till etablering av den här vindkraftparken på den lägre höjden som är 200 meter och det som är sökt nu är en ändring av höjd från 200 till 270 meter. Så att det förändrar ju inte sakfrågan som sådan huruvida det ska finnas vindkraft i det här området eller inte, utan höjden på verken i så fall. Så som sagt, jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Slut. Ordet är fritt. Olof Nilsson. Det finns ingen som begär ordet och det finns då två förslag till beslut. Det ena är kommunstyrelsens förslag till beslut och det andra är ett avslagsyrkande från Kenneth Isaksson. Då gör vi så här att man röstar ja när jag ställer frågan om man bifaller det förslaget. Nej, så här blir det. Kan du upprepa vad du sa, Robert? Det hackade. Ja, jag kommer att göra det. Så här. Propositionsordningen blir så här. Ni trycker ja på den, när jag ställer frågan om bifall. Vill ni bifalla? Säger ni ja. Vill ni avslå enligt med Kenneth Isakssons yrkande? Trycker ni ingenting. Sen kommer vi att ta bort alla ja-röster och sen kommer vi att ställa frågan om vi ska avslå yrkandet i enlighet med Kenneth Isakssons förslag till beslut. Och då trycker man ja då om man vill avslå det. Är propositionsordningen uppfattad? Ursäkta Robert, Helena Lindahl här. Alltså, om vi bifaller då trycker vi ja. Det är det som är grejen. Jag ställer frågan. Förlåt. Att ingen fara. Så här. Jag kommer att ställa frågan. Kan vi bifalla i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut? Vill ni bifalla då? Då trycker ni ja. Vill ni avslå i enlighet med Kenneth Isakssons förslag till beslut? Gör ni ingenting. Sen kommer jag ställa frågan. Vill ni avslå i enlighet med Kenneth Isakssons förslag till beslut? Då trycker man ja om man vill avslå. Vill man bifalla i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Då gör man ingenting då. Är propositionsordningen uppfattad? Det nickas. Bra. Alla som vill bifalla i enlighet med kommunstyrelsens förslag trycker då ja nu. Tack så mycket. Och kan ni ta bort... jag ber mina sekreterare här att plocka bort alla ja-röster. Så. Alla som vill avslå i enlighet med Kenneth Isakssons förslag till beslut trycker ja nu. Okej. Jag finner, därmed är då den här, det här typen av röstningsförfarande avslutat och jag finner att vi har beslutat igen med kommunstyrelsens förslag till beslut.
Robert, kan du liksom kolla, vad var det för röstsiffror nu? Därför att... Det är inga röstsiffror i det här fallet. Det här är i, precis som i vanliga fall när man kör en med acklamation. Okay. Jag tittade på de här ja och nej, ja-rösterna på varje gång och ansåg att ja-rösterna när vi röstade om kommunstyrelsens förslag till beslut var fler än ja-rösterna. Ja, men då så. Ja, det var bara det att om jag gjorde fel där på den andra, så det var därför jag ville dubbelkolla. I'm sorry. Det är första gången jag gör det här på Zoom. Mm. Jag funnar att vi har beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut. Reservation. Så, en reservation från Kenneth Isaksson. Skickar du in den skriftligen sen också? Då är vi på punkt 19, allmänhetens frågestund. Har du skickats in några frågor? Inga frågor inskickade. Då lämnar vi punkten och går in på punkt 20. Information och revisionsrapport. Gemensam överförmyndarnämndens ledning och styrning med fokus på arbetsmiljö. Fullmäktigepresidiens förslag till beslut. Kommunfullmäktige beslutar att tacka för informationen. Ordet är fritt. Ingen begär ordet. Och därmed är vi redo att gå till beslut. Och Elvinsson, varsågod. Så där, då fick jag igång kameran. Eller ett mikrofon. Jo, jag tänkte vi får ju alltid en, eller vi sitter ju faktiskt med. Jag sitter i som representant där vi träffas tillsammans med överförmyndarnämnden här, och då är vi representant från varje kommun då som är med och får träffar så att säga. Och då vi går igen där. Därför tänkte jag ska dra lite grann av det här, det som har gjorts här. Och det här var ju som alltså man skulle göra här för att bedöma om den har säkerställts att verksamheten, ledning och styrning genomförs på ett ändamålsenligt sätt. Samt att det är tillräckligt intern kontroll med särskilt fokus på arbetsmiljö då har genomförts. Och det har ju sett bra ut det här. Och faktiskt även länsstyrelserna har ju heller inte lämnat någon kritik. Däremot så har man kommit fram till några punkter där som man tycker att man kan ju alltid förbättra saker och ting. Och där är det då att man ska prioritera att årlig kontroll av samtliga ställföreträdare sker. Säkerställa att handläggare och ställföreträdare systematiskt och regelbundet erbjuds kompetensutveckling inom för uppdraget relevanta ämnen. Säkerställa att överförmyndarnämnden i Umeå och Örnsköldsvik använder samma mallar för att handlägga ärendena. Och det är för att förenkla saker och ting. Säkerställa att det i enlighet med arbetsmiljölagen finns en skyddsombud eller huvudskyddsombud för överförmyndarenheten i Örnsköldsviks kontoret. Och det har, där har man haft faktiskt, men den här personen slutade i höstas. Så att därför, och man har inte ersatt den än, det är därför man har så att säga påtalat det här, att man bör skaffa en sån. Fortsätta och vid behov intensivera digitaliseringsarbetet för att säkerställa en rättssäker hantering av handlingarna och effektiva redovisningssystem. Säkerställa att verksamheten handlingsplan mot hot och våld uppdateras årligen. Samt att deras mörkertal av intern anmälda och rapporterade ärenden. Det har funnits en del sådana här hot som har kommit sig, därför har man ville. Det var inte bara allvarligare, men man vill ju ändå det ska vara under kontroll. Och tillsammans med det berörda nämnder verkar för att förvaltarenheten i Umeå och Örnsköldsvik har tillräckligt med erfarna ställföreträdare för att ersätta köpta tjänster från privata företag. Och det är väl också att det är Löfviks kontor som har köpt en hel del privata tjänster där. Och det har väl också varit lite, ja, det är inte lätt att faktiskt ha folk som är kvalificerade när det gäller ställföreträdare och sådana saker.
Ja, det var tack. Det jag tänkte säga bara. Ja, tack Åke. Ordet är fritt. Ingen talare är anmäld. Då är vi redo att gå till beslut i enlighet. Och det finns ett förslag till beslut och det är kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut. Någon emot att besluta enligt med fullmäktigepresidiets förslag till beslut? Jag finner att vi beslutar enligt med fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Och då har vi punkt 21, revisionsrapport, granskning av kommunens systemstöd. Fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Kommunfullmäktige ger kommunstyrelsen i uppdrag att säkerställa att verksamhetens systemstöd fungerar på ändamålsenligt sätt samt att tillräckligt intern kontroll utövas. Ordet är fritt. Patrik Nilsson, Socialdemokraterna. Tack för ordet, ordförande. Bara en kort kommentar. Jag tyckte det är synd att den här frågan kom upp på det här fullmäktige och att inte ha passerat kommunstyrelsens först, där kommunstyrelsen får bereda det här, titta på revisionens synpunkter och ge utförligare underlag till de fullmäktigeledamöterna. Det känns lite konstigt att den här frågan, och här tror jag vi har ett förbättringsarbete. Om man tittar på föregående punkt när det är nämnd, utomstående nämnd, och är inga konstigheter. Men sån här, när man har granskat kommunstyrelsen, tror jag det är viktigt att det först får beredas av kommunstyrelsen innan det kommer upp till fullmäktige, så att även kommunstyrelsen kan ge sina kommentarer innan det kommer upp till fullmäktige. Tack för ordet. Och Elvensson, revisor. Ja, jag kan bara hålla med. Jag varit lite förvånad faktiskt när det kom upp direkt här faktiskt. Där så att, för det finns en del synpunkter som vi har lämnat här, så att det kan vara bra om vi kanske också här, jag vet inte hur det ser ut framöver här, men att vi ska ju ha några revisionsmöten här, att vi ska kunna ha en sittning med KS, åtminstone presidiet i alla fall, att gå igenom det här. Det vore, för mig känns det som att det skulle vara viktigt att få göra det. Patrik Nilsson, Socialdemokraterna. Nej. Förstod jag dig rätt, Patrik, när att du yrkar på, i stort sett på en återremiss till kommunstyrelsen för det här ärendet? Patrik Nilsson, Socialdemokraterna. Nej, jag har inget annat förslag än att jag tycker att det är synd när revisionen har uppe sina synpunkter och att det inte berättar kommunstyrelsen, där vi får titta i lugn och ro, där vi kan ha tjänstemän med som ger en utförligare bild över det läge vi är. Så jag ville bara påtala det. Jag hade inget ytterligare yrkande. Nej. Då är talarlistan tom och jag... Då är vi då redo att gå till beslut. Och det finns ett förslag till beslut och det är fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Någon emot att vi beslutar enligt med fullmäktigepresidiets förslag till beslut? Jag finner att vi beslutar enligt med fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Då är vi på punkt 22. Förlängning av motioner och medborgarförslag. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att förlänga beredningen av medborgarförslag 1 2020 angående industritomt i Ånäset. Ordet är fritt. Lars Tengdén, Centerpartiet. Ja, ordförande och ledamöter. Det var väl, ja, det är bland annat beroende av den här motionen som då är uppe, men generellt så skulle jag också vilja ta upp den här uppföljningssammanställningen som finns. Ja, om jag inte minns fel så har det varit uppe tidigare också att någon typ av redovisning skulle ske var behandlingen av motionen finns. Flera motioner är ju 2-3 år gamla och
vi tar bara upp om att vi ska besluta om fortsatt beredning, men vi får ingen vetskap om det är påbörjat, om man nästan är klar eller var någonstans man är i processen. Och jag tycker det är lite olyckligt, för att fullmäktige borde ju få veta att det pågår förmodligen ett arbete. Det vore bra för fullmäktige att få reda på det. Och i nu under senare tid så har det medborgare hört av sig till mig, och det är då motionen som heter 2/2018 om enskilda vägar. Där, den frågan hade jag uppe i senaste kommunstyrelsen också, och kommunstyrelsen då riktade då en vädjan att man skulle i förvaltningen försöka jobba så att vi kan behandla den motionen så snart som möjligt. Och min förhoppning är att det ska vara en positiv behandling av motionen. Som förmodligen alla vet så har vi väldigt många enskilda vägar och föreningar för att hantera de enskilda vägarna i Robertsfors kommun. Många av de enskilda vägar som är nödvändighet för att dels privata transporter ska kunna ske, men också att de företag vi har i kommunen ska kunna bedriva verksamhet. Och därför tycker jag att den motionen speciellt, att den kommer fram så att vi inför kommande bekymret har varit nu under snö- eller vinterväghållningssäsongen, att man har haft lite svårt att få ekonomi eller få en vettig ekonomi på att hålla vägarna öppna. Och jag tror att man, om kommunen kunde vara en medspelare i det arbetet, så skulle man kunna göra billigare och bättre lösningar. Men det ska jag låta vara osagt. Men att min förhoppning som jag riktar då, det är att vi får i kommande redovisningar, att vi får en redovisning också var i processen motionernas arbete med motionerna är. Tack för ordet. Då finns det ingen ytterligare talare anmäld, och då är vi då redo att gå till beslut. Och jag hörde inget yrkande från Lars Tengdén, så det finns bara ett förslag till beslut, och det är kommunstyrelsens förslag till beslut. Är någon emot att vi beslutar enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut? Jag finner att vi beslutar enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut. Då är vi på punkt 23, anmälan motion 1/2001, framtagande av plan för införande av IPv6 och utfasning av IPv4. Fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Motionen är anmäld och överlämnas till kommunstyrelsen för beredning. Ordet är fritt. Ingen talare är anmäld. Då är vi redo att gå till beslut, och det finns ett förslag till beslut, och det är fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Någon emot att besluta enligt med fullmäktigepresidiets förslag till beslut? Finns att besluta enligt med fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Punkt 24. Fyllnadsval av ordinarie revisor. Ordet är fritt. Eva Jonasson, Socialdemokraterna. Det gäller ju att få på ljudet då. Till revisor ger vi förslaget Kent Persson. Ni har hört valberedningsutskottets förslag till beslut. Och det är att vi väljer Kent Persson till revisor. Ordet är fortfarande fritt. Ingen talare är anmäld. Då är vi redo att gå till beslut. Någon emot att besluta enligt med valberedningsutskottets förslag till beslut? Vi har valt Kent Persson till ordinarie revisor. Punkt 25. Fyllnadsval för ordinarie representant i styrelsen för Robertsfors Bruksmuseum. Ordet är fritt. Eva Jonasson, Socialdemokraterna. Där gör valberedningsutskottet förslaget på Janne Paulsson som ordinarie representant i styrelsen för Robertsfors Bruksmuseum. Ni har hört valberedningsutskottets förslag till beslut. Ordet är fritt.
Ingen talare är anmäld. Och då är vi redo att gå till beslut. Kan vi besluta med valberedningsutskottets förslag till beslut? Ursäkta. Är någon emot att vi beslutar med valberedningsutskottets förslag till beslut? Jag finner att vi beslutar med valberedningsutskottets förslag till beslut. Då är vi på punkt 26, delgivningar. Ni har sett delgivningarna i protokollet. Nej, i dagordningen. Någon som inte känner sig delgiven dessa? Då går vi vidare till sista punkten som är punkt 27, mötets avslutande. Och jag tackar för det här mötet och önskar er nu en trevlig vår och för er som ska åka skidor och försiktigt. Tack så mycket! Hej då! Hej då. Ha det bra. Hej då. Hej då. Trevlig påsk med er. Tack detsamma. Hej då.